Linda Lindorff slutar, flyttar över bloggen, nu lägger jag ner. Programledaren Linda Lindorff har tagit ett nytt beslut. Nu lägger jag ner bloggen här, skriver hon. Linda Lindorff är både programledare och skribent. I 17 år har hon programlett populära programmet Bonde söker fru. Men nu berättar folkkära profilen att hon tagit ett nytt beslut. Lindorff slutar på sin plattform, flyttar, nu lägger jag ner bloggen här. Linda skriver på sin blogg att det gått upp och ned med bloggandet. Nu lämnar hon sin gamla bloggportal och går över till Ammaila. Hon poängterar även att hon ett tag helt hade tappat lusten ett tag. Det här med bloggandet går lite upp och ner för mig kan man ju lugnt säga. Fram till dess att vi flyttade ner hit till Spanien i slutet av juli så bloggade jag knappt alls. Hade helt tappat lusten. Sedan fick jag en liten nytändning av att ha något annat att blogga om, att kunna skriva om vår flytt hit och vardagen och helgerna här. Det kändes kul, skriver Linda. Annons. Däremot har Lindas följare önskat att hon ska fortsätta blogga i samband med att Bonde söker fru drog igång. När Bonde söker fru sedan drar igång på hösten så vet jag ju också att ni väldigt gärna vill att jag ska blogga lite och det är såklart något jag gärna därför gör. Det som slog mig för någon vecka sedan var däremot att jag ibland känner mig lite stressad av att komma på något att skriva om och då kanske framförallt på Instagram. Hon fortsätter. Ni som följer mig vet att jag är flitig och generös med både bilder och filmklipp från både jobb och privatliv. Jag älskar att fotografera och har känt att det är roligt att kunna inspirera och sprida lite glädje. Bonde söker fru går som tåget, hade över 900 000 tittare förra veckan. Linda Lindorffs Bonde söker fru är ett av Sveriges mest populära datingprogram. Sedan starten 2006 har många bönder hittat kärleken, det har både blivit bröllop och barn för flera par. Att Bonde söker fru fortsätter gå som tåget är ingen nyhet. Senaste avsnittet hamnade på TV-toppens lista över de mest sedda programmen. Linjärt såg senaste avsnittet av över 900 000 tittare.